morgon, jakt- och jägarvänner! Välkomna till ännu ett litet klipp. Jakt i Värmland och jakt-Mattias ska ut på äventyr. Idag är det något så ovanligt för min egen del som lodjursjakt. Det har jag aldrig varit med på förut. Och det ska bli riktigt spännande att se hur det går till. Det är 30 minuter hemifrån, så det är ingen lång bit att åka idag. Det är nästan ganska stadsnära jakt faktiskt. Ska bli fränt och se hur det här går till. Återkommer väl lite senare under dagen här med lite klipp. Får vi se hur det blir. Ha det gott! Ja, nu är det samling och jaktgenomgång. Mycket spännande. Det ska finnas lo på marken i alla fall. Och det blir några hundar i drevet. Och persondrev blir det också. Det här ska bli kul. Se senare. Ja, ibland kan jag ha lite tur och ett kalasfint lite torn här. Med tillhörande kontorsstol. Där ska jag sitta och mysa. Får vi se. Passgrannar i rak led till höger och vänster. Så det är fritt att skjuta i princip åt alla håll och kanter som går här. En härlig dag. Solen skiner. Det är 3 grader kallt än så länge. Men det känns att det kommer bli varmare. Nu kör vi. Håll i hatten. Så där då. Då var första såten avklarad. Det ska omgrupperas lite i ställningarna här. Vi som sitter i kraftledningsgatan ska sitta kvar. Och så ska de gå in med hundarna från andra hållet den här gången. Får vi se vad som händer. Jag sitter där och njuter i vårsolen. Helt magiskt. Mycket gris på benen och en del rådjur. Men ingen räv och inga lodjur än så länge. Vi kör på. Hej, hej. Så där. Då har vi kört lite grillpaus. Dags för dagens tredje såt. Mitt i skogen. Mysigt litet ställe jag hamnar på här. Bra utsikter. Hoppas på det bästa. Hej! Ja, då var dagens jakt avslutad. Ingen obs på lo eller räv idag, men själv hade jag ett smaldjur i pass. Och på hemvägen så var det en av hundförarna som hade obs på varg på ett par hundra meter. Så det är latch och lajban jämt i de värmländska skogarna. Nästa jakt blir troligen en gåsjakt. Det ser jag fram emot. Till dess, skitjakt på er. Hej!